Vi ska nu titta på när celler delar sig. Och vi ska titta på den vanliga celldelningen, den så kallade mitosen, när en cell blir till 2 nya celler. Och det är en process som kroppen hela tiden har behov av. Våran kropp byts egentligen ut konstant. Vi är inte samma människa som vi var för några år sedan, eftersom vi byts ut vid nya celler hela tiden. Vi byggs upp utifrån samma ritning, vi har samma DNA, så kartan finns kvar. Ritningen hur vi ska byggas upp finns kvar. Men våra celler förnyas konstant. Tar vi hjärnan som ett exempel, så det är bland de celler i kroppen som inte förnyas. De flesta delar i hjärnan, vissa delar förnyas, men de flesta delar i hjärnan förnyas inte. Så de cellerna har vi med oss sedan födseln. De lever lika länge som oss själva. Tittar man på muskelceller så kan de bli uppåt 15 år kanske, och vissa snabbväxande celler i tarmen faktiskt byts ut på 5 dagar. Och huden, en vanlig hudcell ungefär, byts ut var 14:e dag. Röda blodkroppar kanske lever ungefär 120 dagar, och benceller kan leva i 10 år. Och om man tänker på våra hudceller som byts ut efter 14 dagar då, så kan man säga att vi går konstant och dräller hud. Vi tappar miljontals hudceller varje dag, och mycket av det som dammet som bildas i hemmen och det som svävar runt i luften som små partiklar är faktiskt celler och fragment av celler och så. Så att vi har ett behov av att hela tiden förnya oss. Vi måste tillverka nya celler, och det sker med mitos. Och i den här processen så har vi då en diploid cell. Alla celler i kroppen är diploida utom könscellerna. Och processen är en diploid cell med då dubbelkromosomuppsättningen 2n, 46 kromosomer, delar sig och blir till 2 nya diploida celler. Den kallas för mitos. Och man kan också se det då i form av kromosomantal. Vår diploida uppsättning, alltså dubbelkromosomuppsättning, är ju 23 kromosompar eller 46 kromosomer. Så en cell med 46 kromosomer kommer dela sig i 2 identiska celler. De är alltså kloner av de här 2, de är genetiskt identiska. Så tanken är att DNA förs vidare från cellgeneration till cellgeneration. Nu ska vi titta lite noggrannare på detta, hur det sker, hur mitosen sker lite mer i detalj. Och bilden här är hämtad från biologiboken Spira 1, det är Libers bok. Och den här bilden visar då en cell, och i cellen så har vi en cellkärna. Inne i cellkärnan där har vi vårt DNA, ligger som en enda stor trasselsudd här. Och i den här fasen, när man ser kromosomerna, de ligger som eukromatin. Det betyder att de ligger alldeles löst packat som en enda stor trasselsudd här. Och de är så tunna så här kan vi inte se dem med ögat då. De här generna är aktiva. Cellen har sin funktion, den producerar protein genom sina gener och så. Och den fasen kallas då för interfas. Inter betyder ju mellan, mellanfaserna då. Så här gör cellen det den ska pyssla med helt enkelt. Är det en hårsäckscell så producerar den keratin, proteinet som bygger upp hår till exempel, och jobbar den. Men när den här cellen ska bli flera så förbereder sig DNA genom replikationen. Och i replikationen så får vi alltså 2 kopior av DNA. Det delar sig så att vi har, varje kromosom består av 2 kopior, eller 2 halvor. Och då går vi in i nästa fas här som kallas för profas. Och nu börjar vi gå in i det som är mitosen. Så mitosen börjar med replikationen, att DNA kopierar sig själv. För vi måste ju ha dubbla kopior DNA om en cell ska bli 2. Så att här går vi in i nästa fas. Och nu har kromosomerna packat ihop sig. Nu har de börjat bli som korvar. Och då kallas det istället att det är packat som heterokromatin.
Och nu kan man se kromosomerna. Åtminstone med ett mikroskop. Och då ser de ut som såna här små X då. Och på den här bilden så är bara 4 kromosomer avbildade. Egentligen är det då 46 kromosomer. Men det är enklare att bara rita 4 när man ska visa detta. Det blir så mycket kromosomer annars. I det här steget så upplöses också cellkärnan. Det som var cellkärnans membran här har upplösts och de ligger liksom fritt i cellen. Man ser också att varje kromosom efter replikationen så består den nu av 2 systerkromatider. 2 identiska kopior, systerkromatider. I nästa steg så kommer kromosomerna att ordna upp sig i metafasen. Och det kromosomerna gör då är att de lägger sig mitt i cellen på en lång rad så här i ett plan. Och samtidigt så finns det här, så ordnar 2 centrioler, 2 proteinstrukturer som går ut här till varsin ända av cellen. Centriolerna. Från centriolerna så växer det fram kommer det växa fram här proteintrådar som binder till kromosomerna. Och sen blir det som en dragkamp där man drar kromosomerna mitt i tu. Och då ser ni att den här centriolen här jobbar nästan som en liten motor och drar i de här proteintrådarna och sliter isär. Så här bestod kromosomerna av 2 systerkromatider som är 2 kopior av samma DNA. Och nu drar vi dem mitt i tu. Så att vi får, här var det då liksom 46 kromosomer. Och nu får vi 46 kromosomer här och 46 kromosomer här. Så systerkromatiderna dras isär och den fasen kallas då för anafas. Och nu har vi faktiskt fått 2 kopior av DNA. Och vi kan då gå in i en fas där ett nytt membran börjar bildas. Så att vi sen får 2 nya celler. Där varje cell har 46 kromosomer. Och här börjar också lite ljust kan man säga att det börjar bildas nya cellkärnor kring detta då. Och efteråt när detta är klart så kan de återigen gå tillbaka in i interfasen. Och då är vi tillbaka där vi började i. Och det här, nu börjar generna aktiveras och cellen börjar pyssla med det den ska igen efter mitosen.